Mycket afta till vårt lille seminar. Det var trevligt och jordigt allesammans. Vi ska med välja forman och sia sekretär. Och så författa några resolutioner. Forman varda fjärde lite bort i jämtlig plats. Sekretär Kevin Olaf George Johansen. Nu kan vi köpa stå här i landet fort idag. Det är mycket som vi tränger och varandra. Vi vill ha Bunadstvang. Har en kvela bort med rock och pop. Gamle Norge, lapp i röva vill vi ha på topp. Vi tar avstånd ifrån alla som synger om alkohol. Och särlek kristna i voltrar sig i sanja. Nu skriver brev till NRK. Vårt eget statsmonopol. Och säga vad vi vill ha för licens pengar. Vi vill ha Bunadstvang. Har en kvela bort med rock och pop. Gamle Norge, lapp i röva vill vi ha på topp. Efterpå så värde det ej hölje stund i lag. Och kaffe, det ska jäntuten serverara. En liten, en palomma, det har väl alla med dag. Lite stärk och nytt i lite konsumerara. Vem vill ha